Välkommen att fira högmässa idag på den 8:e söndagen efter trefaldighet med temat andlig klarsyn. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar. Det finns på sidan 1494 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till ungdomsbussen. Ungdomsbussen riktar in sig på att vara en trygg plats för ungdomar där de kan avnjuta en fika eller bara komma in och prata lite med andra på bussen. Vi finns där för samtal och vi har tiden att lyssna. Ert bidrag gör det möjligt för bussen att fortsätta rulla. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Den som istället vill ha en välsignelse kan lägga höger hand mot vänster axel som ett tecken till prästen. Efter högmässan kommer det också att serveras ett enklare kyrkkaffe. Och vi vill tyvärr meddela att kvällens orgelkonsert är inställd. Låt oss be. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen.
I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Ber dagens bön. Gud, som ensam är sanning, ge oss förmåga att tänka klart, skilja mellan andar och frimodighet att stå upp för ditt namn. Ge oss den kraft vi behöver för Jesu Kristi skull. Amen. Så lyssnar vi till textläsningen för dagen.
Den gammaltestamentliga läsningen är från profeten Jeremias bok. Profeten Jeremia utmanade folket att omvända sig och förändra sitt sätt att leva. Vi läser från Jeremia 7 kapitlet, verserna 1-7. Detta ord kom till Jeremia från Herren. Ställ dig i porten till Herrens hus. Där ska du ropa ut detta budskap. Hör Herrens ord, alla från Juda som går in genom dessa portar för att tillbe Herren. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud. Ändra era liv och era gärningar, så ska jag bo bland er på denna plats. Lita inte på lögner som här är Herrens tempel. Herrens tempel, Herrens tempel. Men om ni verkligen ändrar era liv och era gärningar, om ni handlar rätt mot varandra och inte förtrycker invandraren, den faderlöse och änkan, inte låter oskyldigt blod flyta på denna plats och inte skadar er själva genom att följa andra gudar, då ska jag bo bland er på denna plats, i det land som jag gav åt era fäder från urminnes tid och för all framtid. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Den som tar emot Kristus får del av hans uppståndelse och hans ande. I brevet till församlingen i Rom skriver Paulus om vad ett andligt liv i frihet innebär. Vi läser från Romarbrevet 8 kapitlet, verserna 14-17. Alla som leds av ande från Gud är Guds barn. Ni har inte fått en ande som gör er till slavar så att ni måste leva i fruktan igen. Ni har fått en ande som ger barnens rätt så att vi kan ropa Abba, Fader. Anden själv vittnar tillsammans med vår ande om att vi är Guds barn. Men är vi barn, då är vi också arvingar. Guds arvingar och Kristi medarvingar. Om vi delar hans lidande för att också få dela hans härlighet. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet hos evangelisten Matteus. Jesus sa: gå in genom den trånga porten, till den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går in genom den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet, och det är få som finner den. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Klarsyn, att kunna se klart, är väl någonting som vi alla önskar oss. Då allting är klart och tydligt istället för suddigt och oskarpt. Men vi vet många av oss att detta kan vara synfel som kommer med åren. Men vi vet också att det finns bot och att allting kan bli klart och tydligt igen. Den klara synen kan bli som den var förut. Andlig klarsyn, som är den här söndagens tema, handlar på sätt och vis om samma sak. Klarsyn har då mer med insikt att göra. Och då är det något som kan växa med tiden. Händelser vi är med om kan öka insikten, förståelsen av vad livet egentligen är, erfarenhet. Men samtidigt är det väl så att ju äldre man blir, ju mer man är med om, desto mer uppfattar man att man kanske egentligen inte visste så där väldigt mycket. När man får insikt i något så är det i bästa fall för det med sig att vi får en förändring i livet. Men vi vet ju också att det inte är någonting som kommer av sig själv. Insikt är någonting som man skulle önska att många människor drabbades av. Och det gäller även mig själv. För när vi får insikt i något händer någonting i hjärnan, sägs det. Det blir en ökad aktivitet, och det lär vara så att det är samma vågor som förekommer när vi mediterar. Olika delar av hjärnan kommunicerar med varandra och någonting nytt kan hända. Och just när insikten kommer, klarsynen kommer, då kan man uppleva en ny energi. Och då kan det också bli någonting gjort. Någonting som man väntat på länge. Den andliga klarsynen eller insikten, föreställer vi oss, har bara med goda förhållanden att göra. Visst är det så? För jag tror inte att man talar om vare sig klarsyn eller insikt när en till exempel diktator ställer till med krig mot ett grannland. När den andliga klarsynen handlar om det goda i livet. Men det handlar också om hur svår den kan vara att fånga. I evangeliet idag har vi den välkända liknelsen om den trånga och den breda porten.
Portar i stadsmurar, till exempel i Jerusalem, var välkända för människor. Man var väl medvetna om att det fanns breda och det fanns smala portar. De breda portarna var välkända och vältrafikerade, medan de smala nästan kunde vara svåra att finna och inte så lätta att ta sig igenom. Och det här är den bild som Jesus nu använder för att tala om den andliga klarsynen. Och han säger att det finns sätt att leva som är till synes både lätta att hitta och att börja leva. Och det finns sätt att leva som kan vara mer svårtillgängliga men som ger mångfaldigt åter. Den här dubbelheten är väl någonting av det som Dietrich Bonhoeffer skrev om i sin bok Efterföljelse. Han skilde på billig och dyr nåd. Den billiga nåden är nåd utan efterföljelse, nåd utan korset, nåd utan den levande Jesus Kristus, han som blev människa. Den dyra nåden, det är dörren eller porten som vi måste knacka på för att den ska öppnas. Ja, hur var insikten kunde beskrivas? Att komma till insikt är första steget i en förändringsprocess. Men det är så lätt att hamna i den billiga nådens dike. Allting går så lätt, applåderna kommer och det mesta är tillåtet. Det krävs så ytterst lite, om något alls. Medan den smala vägen är så annorlunda. Det är som det står skrivet i psalm 265. Ingen hinner fram till den eviga ron som sig eldigt framtränger. Själen måste utså en kamp för en tron varpå dess salighet hänger. Porten kallas trång och vägen heter smal. Hela Herrens nåd är ställd ut i ditt val. Men här gäller tränga, ja, tränga sig fram, annars är himlen förlorad. Det vi ser och det vi säkert upplever var och en är att tron handlar ganska mycket om kamp. Det var säkert inget som jag som tonåring förstod en sommarsöndag i Skoghalls kyrka där jag växte upp rent kyrkligt för många år sedan. Kantorn som heter Per Hagman, han spelade och en av psalmerna var just den jag läste, 265. Men på något vis så hamnade den i mitt inre medvetande, för både melodin och orden finns kvar i mig. Men det här sättet att se på tron som två olika vägar är säkert inte alltid populärt eller särskilt gångbart i vår tid, då allting ska vara så lättvindigt, så billigt. Någon har sagt att det finns för mycket billig nåd idag. Men kanske det är så att bättre billig nåd än ingen nåd alls. Men det är återigen att göra det lätt för sig. En annan psalm som ni säkerligen har hört är Lydia Baxters psalm från 1870-talet. Om porten som alltid står öppen. Det finns en port som öppen står till Kristi nåderike, och från hans kors ett budskap går om kärlek utan like. Och kanske det är där som vi kan föra samman de här båda portarna, de här båda livsvägarna till en helhet. För nåden är ju att de alltid står öppna. Och det gemensamma ordet som står skrivet,
med stora bokstäver är kärlek. Tranströmers ord om valv på valv, allt eftersom man rör sig framåt, gör sig påmind. Det finns alltid någonting bortom, även sedan vi gått igenom porten. Kampen är här, men himlen är både här och bortom det vi kan se. Och hela tiden, alla dagar, får vi ta till oss att livet är en gåva. Och att det är viktigt, det viktiga i livet är som lilla Therese skrev en gång. Att sprida blommor, och dessa blommor är att göra de minsta sakerna för kärleken. Att göra de minsta sakerna för kärleken. Det är någonting som vi kan ta med oss ifrån denna dagen. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Låt oss be. Gud, du som känner varje människa och vill öppna våra ögon. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för ditt ljus som du vill ge oss när vi söker efter det som är gott. Åt vishetens ande överlämnar vi varandra. Vi ber om klarsyn och människokärlek hos alla opinionsbildare. Vi ber för världens nationer och för deras ledare. Hjälp dem att se klart det ansvar de har för människors lycka och välfärd. Ge dem andlig klarsyn så att de kan finna goda vägar i sitt ledarskap. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkan och för alla du kallar till ledarskap i stort och smått. Vi ber för Karlstad stift och för vår biskop Sören och för alla som bor och lever och verkar i våra församlingar. Tillsammans med kyrkorna i Borgå-gemenskapen ber vi idag också särskilt för Church of England, Diocese of Bristol och Bishop Vivian Fall och Bishop Lee Rayfield. Och Evangelical Lutheran Church of Finland, Diocese of Helsinki med Bishop Teemu Lajasalo. Hjälp oss alla här i vår församling att tillsammans bära ansvaret för vår gemenskap. Led oss på dina vägar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för oss själva. Hjälp oss att vara uppmärksamma på hur vi lever och att våga låta oss bli utmanade av ditt ord. Ge oss andlig klarsyn så att vi följer ditt ljus i vardagens handlingar och beslut. Vi ber om mod att inte tiga när vi möter det som är orätt. Bevara oss från att vänja oss vid det som strider mot din vilja. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber i glädje för den som har blivit döpt i vår församling. Vi ber för Ella. Låt henne växa i tro. Välsigna och bevara henne nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Bo Jörgen Alexandersson i en ålder av 82 år, 8 månader och 8 dagar. Gunborg Astrid Viola Levenhagen i en ålder av 94 år, 11 månader och 19 dagar. Ingeborg Elisabeth Magnusson i en ålder av 77 år, 7 månader och 10 dagar. Hans Herbert Mydsam i en ålder av 81 år, 1 månad och 23 dagar. Sven Johnny Olsson i en ålder av 76 år, 6 månader och 12 dagar. Och Maj-Britt Söderqvist i en ålder av 96 år, 7 månader och 26 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Och låt ditt eviga ljus lysa
för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer, omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber också idag särskilt för alla de som kämpar med psykisk ohälsa i vårt samhälle. Herre, vi ber att du ska vara med och komma med din frid och kraft. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, Gud, som bär och uppfyller universum. Lovad är du som i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse uppenbarar kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet nu och i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma.
Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, nu är allt tillrätt.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevare oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor. Din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Guds rika välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss gå i frid. Amen.